tänkte göra en jättesnabb video. Jag tänkte bara säga att jag ska starta en ny serie eller typ kategori här på min, inte blogg, YouTube-kanal. Den ska heta Linn svarar. Och det innebär att jag kommer lägga upp typ en till två videos i veckan som heter Linn svarar. Och då i de videosarna så kommer jag svara på frågor som jag har fått av er. Det kan vara frågor jag har fått på YouTube, det kan vara frågor jag har fått på min blogg, det kan vara frågor jag har fått på min Instagram. Det kan vara frågor jag liksom har fått var som helst som jag inte har svarat på. För jag vill ju att ni ska få veta det ni vill veta. Och jag hoppas att det här blir bra, för jag känner att jag behöver någonting sånt här, så att ni får veta lite mer om mig och så, för att ni verkar undra så jättemycket och jag får så himla mycket frågor, så att jag tror att det här kommer bli bra, så att jag får svara på era små frågor. Så hoppas det här blir kul, och ni kan ju redan nu börja fråga massa saker här i kommentarsfältet eller typ, ja. Det var det, jättesnabb video, men nu vet ni, så vi hörs i nästa video. Hejdå!